شالوم شالوم بيتسب إغزابير أملاخ كما يتسنعكم أنا عاكم صلاح الدين مسحاوكم سيمينا شالوم جز فشاملين جز فريد ورمير ده برودة سالادي ما برودة سن لوم دما لازم عالت زخون نايوت قال حزنا متينا لنا ويدو هاوي كوميت مدلية فاند أودت لوم نكافولو قال زلع علن زبلتن هيوت زبلي وداgens ord det är det högsta och det bästa livet. أتم بروخات زلع علن زبلتن هيوت allo. Mina syskon, det finns ett liv som är det högsta och det bästa livet. هيوت كله أبحد عينت كلاس هيكون زلو. Allt som finns i livet är inte i samma grad. زتفلالي كلاسات ناي هيوت يزلو. Det finns olika klass i livets gång. ناي انسسا هيوت allo. Det finns ett liv som är för djur. ناي سب هيوت allo. Det finns människoliv. ناي دك أملاخ هيوت allo. Sen finns det Guds barns liv. ناي انجل هيوت allo. Det finns änglars liv. ነገር ግን ሎማ አንተ ከካፍለኩም ደለይ ዘሎ እታ አዝዩ ዝላ ዓለን ዝበለጸን ኣብት ዝላ ዓለ ክላስ ዘሎ ህይወት እዩ Men det jag vill dela med er idag, det är det bästa och det högsta livet som finns där ovan. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 5:17 När Guds ord beskriver det i andra Korinthierbrevet kapitel 5 vers 17. ስለዚ ሓደ እኳ ብክርስቶስ እንተ ኣልዩ ንሱ ሓድሽ ፍጥረት እዩ እቲ ብሉይ ሓሊፉ እንሆ ኩሉ ሓድሽ ኮይኑ Och det står så här: om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. ዋው ረይ እዚ ህይወት እዚ ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ብልብና አሚንና በአፍና ጎይትነቱ ምስ አወጅና አመንፈስና በመንፈስ ቅዱስ ዝወሃበና ህይወት Ser ni, det här livet är när vi tar emot Jesus i våra liv och vi bekänner hans herrskap över våra liv och i vår hjärta blir vi på nytt födda. Det är det här livet som det är. ስለዚህ ህይወት ክዛረብ ከሎ መጽሐፍ ቅዱስ ሓድሽ ህይወት ይልዎ Så när Guds ord beskriver det, den ser det som en ny skapelse, ett nytt liv. ማለት ቅድም ክርስቲያናት መሆንና እኮ በህይወት ንነብር ነርና ኢና ምድሪ Så innan vi blev kristna så levde vi ett liv, vi vandrade ju här. ነገር ግን እዚ ህይወት እዚ ናባና ምስ መጸ ግን ሓድሽ ኢሉ ጸውዕዎ Men när det här livet kom till våra liv så blev det att vi blev kallade en ny skapelse. እዚ ማለት ካብቲ ሁሉ ሰብ ዝነግረሉ ህይወት ክላስ ደረጃ ፍልይ ዝበለ ህይወት እዩ ማለት እዩ Så det här betyder då att det här är ett liv, ett klass som är annorlunda än vad det vanliga folket lever. እዚ ህይወት እዚ ክርስቶስ አባና ዝነግረሉ ህይወት እዩ Det här livet är där livet där Kristus lever i oss. እዚ ህይወት እዚ ናይ ክርስቶስ ህይወት እዩ Så det här livet är Kristus liv. እዚ ህይወት እዚ ካብ አምላኽ ዝወጽእ ህይወት እዩ Det här livet är ett liv som kommer från Gud. እዚ ህይወት ከምቲ ንሕና ዝለመድናዮ ሓንሳብ ንታሕቲ ሓንሳብ ንላዕሊ ዝኸይድ ህይወት ኣይኮነን Det här livet är inte det liv som vi lärde känna från tidigare, en gång ner och en gång upp. ኖ እዚ ህይወት ኩሉ ጊዜ ንቅድሚት ኩሉ ጊዜ ንላዕሊ ኩሉ ጊዜ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ካብ ግሬስ ናብ ግሬስ ካብ ፌዝ ናብ ፌዝ ዝኸይድ ህይወት እዩ Det här livet är endast ett liv som går framåt och uppåt, som går från härlighet till härlighet, från tro till tro, från nåd till nåd. እዚ ህይወት እዚ ኣብ ስም ኢየሱስ ዝመላለስን ዝነብርን ህይወት እዩ Det här livet är ett liv som levs och vandrar i namnet Jesus. እዚ ህይወት እዚ ልዕሊ ሕማም ጭንቀት ሞት ዝሓለፈ ህይወት እዩ Det här livet är över all sjukdom, all smärta och allt dött. ነዚ ህይወት እዚ ማንም ክገዝኦ ዝኽእል ናይ ጸልማት ሓይል መርገም የለን Det finns ingen mörker eller förbannelse som kan äga det här livet. ምክንያቱ በቤተሰብ ዝመጽ ዘርኦዶ ምናምን ዶ ኣብዚ ህይወት እዚ ኣይሰርሕን እዩ För det finns inget det här familjeförbannelse eller familjesäd som kan connecta till det här livet. Det går inte. እዚ ህይወት እዚ ኣብ ሰማይ ኣብ ልብ ኣምላኽ ኣቀድማ ኣምላኽ እቲ ናይ መጀመርታ ድበለጸን ቀዳማይን ዝለዓለን ህይወት እዩ Det här är ett liv som var från för det första som fanns i Guds hjärta och Guds vilja från första början i Guds tankar. እዚ ህይወት ናይ ቅብኣት ናይ ጸጋ ህይወት እዩ Det här livet är smörjelsens och nådens liv. እዚ ህይወት እዚ ናይ ብሉጽነትን ናይ ኤክሰለንስ ህይወት እዩ Det här livet är det bästa och högsta och excellens liv. እዚ ህይወት እዚ እዩ ነብስ ወከፍ ንጎይታ ኣሚኑ ዳግም ዝተወልደ ሰብ በዚ ህይወት እዚ ተወሊዱ Och det här livet är alla som blir på nytt födda och tar emot Jesus Kristus i deras liv. De blir på nytt födda till det här livet. ታስዋይ ነዚ ህይወት እዚ ዝመጥና ተሓሳስባ ይሃለወና Så det är därför vi behöver ha ett tankesätt som passar med det här livet. ኣእምሮናን ኣዘራርባናን ንቀይሮ Låt oss förändra våra tankar, våra ord. ብሉጻት ምዃንና ዝለዓለ ህይወት ከም ዘለና ከም ዘይንወድቕ ሰንከልከል ከም ዘይንብል ንእመን ንዛረብ ንሕሰብ Så låt oss börja tänka och meditera och tala ut att
Vi är ett liv som inte faller, ett liv som inte viker av. Det här är ett nytt liv. ብዙሓት ክርስቲያናት ሽግርና እዚ ህይወት ዘኣለና እዩ ነዚ ህይወት ድምጥን ኣተሓሳስባና ሰራርባን ግን ይብልና Men många av oss kristna kan göra misstag. Vi har det här livet inom oss, men vi har inte ord eller tankar som passar det här livet. ዋው ሓቂ እዩ ንስኹም ብሉጻት ኢኹም Det är sant att ni är värdefulla. ሓቂ እዩ ንስኹም ኣዝኹም ክቡራት ኢኹም Det är sant att ni är väldigt högt uppsatta. ሓቂ እዩ ንስኹም ፐርፌክት ኢኹም Det är sant att ni är perfekta. ሓቂ እዩ ንስኹም ልዕሊ ኩሉ ኢኹም Det är sant att ni är överallt. ንገዛእ ርእስኹም በዚ ህይወት ፍለጥዋ ብኣፍኩም ድማ ነዚ ህይወት ተዛረብዎ ቀፂልኩም ሽዑ ነዚ ህይወት ክትነብርዎ ኢኹም Lär känna det här livet själva genom att tänka så och tala ut det här över era liv. Och då kommer ni börja se det här livet i er vanliga vardagsliv. ክርስትና ካፍቶም ኣብ ምድሪ ዘለዎ ሃይማኖታት ሓደ ኣይኮነን Det kristna livet är inte ett liv som är en av de religiösa religioner som finns i världen. ክርስትና ካልእ level ካልእ ህይወት ካልእ ዓለም እዩ Det kristna livet är helt annat liv, helt annan värld. ንስኹም ኣዝኹም ክቡራትን ብሉጻትን ዝለዓለ ህይወት ዘለዎምን ኢኹም Ni är väldigt värdefulla, väldigt högt uppsatta och ni betyder ሻሎም Guds frid.